Kan man tjäna pengar fast man bara har 700 följare på Instagram? Jag har 2000 följare på TikTok. Kan jag tjäna pengar? Ja, det här ska vi ändra på i dagens video. Jag heter Adam. Välkomna till min bonuskanal. Så här är det. Jag och min kompis Hugo, vi håller på att sätta ihop olika slags team av influencers. Så här gör vi. Ett exempel. Den här personen här, den har 250 000 följare på Instagram. Och ett företag vill köpa reklam av honom, henne. Och det blir för dyrt helt enkelt. Varför blir det det? Jo, men hon kanske jobbar med det här jämt och är van med att ta viss betalning, bla bla. In kommer då följarna, eller folket som du som tittar, som har kanske 1000 följare på din Instagram. Om jag då, tillsammans med Hugo, sätter ihop olika team av sådana influencers, om vi ska kalla det mikroinfluencers. Det vill säga att om vi har ett team där varje person har 1000 följare och så har vi 50 personer i det teamet. Då blir det 50 000 följare totalt. Det kommer vara en billigare marknadsföring för företaget än den här jättestora influencern, trots att de kanske då når lika långt. Det kommer finnas en länk i beskrivningen här nere där man vill få svara på några frågor och sen fyller man i sin mail så att jag kan kontakta er då, för att börja bygga ihop de här teamen då. Och lite kort då, man behöver inte ha företag för att gå med i teamet, man behöver inte, det kommer aldrig kosta er någonting att gå med i teamet. Men innan vi går in på allt det här och det blir för invecklat, så måste man förstå hur influencer marketing fungerar, så det ska vi gå igenom nu. Men hur funkar då influencer marketing? Först och främst så måste det finnas ett företag eller något slags brand som vill ut med någonting. Så då har vi företaget. Sen har vi då marknadsföringen. Eller marknadsföraren kanske man ska säga. Och tillsammans ska de två då hitta målet. Vad är det de vill ut med? Vad är det de vill uppnå, det här företaget? Vill de ha tillväxt på sin Instagram-kanal? Vill de öka sin försäljning på en slags produkt? Vill de öka awareness, alltså att folk ska få kännedom att de finns? Vill de liksom hamna i folks vardagsspråk? Vad är det de vill uppnå? Det är det första man måste komma fram till då. Och då kan man ju då genom den här influensen då, vi hamnar ju här någonstans i mitten här va? För vi kommer då förmedla ihop företaget med våra influencers här. Så vi kommer få ta reda på vad företaget vill uppnå. Och sen kommer vi briefa våra mikroinfluencers, eller våra team, i vad de ska göra. Vi tar ett exempel. Vi kan ta mitt bolag, mitt kladdbolag som exempel. Våran merchandise. Jag säger att jag vill få mer kunder. Så då skulle jag sätta ihop ett team här. Sen skulle vi till exempel skicka ut produkter till hela det teamet. Att man ska visa upp våra grejer och sen ska man kanske lägga en länk eller en hemsida eller i betalt samarbete med kulpåjul.se till exempel. Så ibland kommer det också handla om att man kan få gratis produkter. Då, om du som tittar nu tänker så här, jag håller på med inredning, kul på jul kommer säkert bara ha bilgrejer. Nej, det är det som är det fina. Det här är för alla. Så att vi kommer ett team för fordon, vi kommer ett team för heminredning, vi kommer ett team för sport kanske, vi kommer ett team för, alltså vi ska liksom täcka hela den här marknaden. Så i början kanske du inte blir rik på det här i början, utan det handlar mer om att växa tillsammans med oss. Men hur du än gör och hur du än vrider och vänder på det här, så kommer det aldrig kosta någonting för dig. Företaget, säg att företaget ska satsa 100 000 kronor på det. Tanken är ju då att den här satsningen är en investering. Det här är ingen kostnad, utan för det företaget gör genom oss och genom alla influencers kommer ge dem mer i försäljning än vad det kostar dem att göra det här. Det är ju såklart målet. Om vi gör den här kampanjen och de får 1000 nya kunder som köper för 1000 kronor. 1000 gånger 1000. 1 miljon. Och har man då satsat 100 000, då var det 900 000 kronor i vinst. Ja, man kan inte räkna riktigt så, men ni förstår hur tanken är. Så nu skulle vi kunna gå tillbaka till vad ert jobb kommer vara. Så, vad innebär det här för dig då som mikroinfluencer? Eller kanske inte ens det, utan bara en vanlig instagrammare. Jo, det innebär att du kommer kunna få gratis produkter. I vissa fall kommer du kunna få betalt i pengar. Och du kommer då, alltså, säg att vi får till ett samarbete i månaden. I 12 månader. Det skulle innebära alltså 12 gånger du antingen får betalt eller produkter. Det kan vara allt ifrån bilvårdsgrejer, och så ska du ta en bild på när du tvättar din bil. Det kan vara Puma vill att vi ska visa upp någon ny kollektion. Vad vet jag? Det här kan jag ju inte veta än, för att alla samarbeten kommer vara unika. Vissa samarbeten kanske ger 100 kronor bara. Men vissa kanske ger 1500 kronor per gång. Jag har ingen aning. Det kommer ju framtiden få avgöra. Vad ska du göra nu?
Du ska fylla i det formuläret jag har nere och jag tänkte att vi kan gå igenom det tillsammans för att det kommer dyka upp vissa frågor. De vanligaste frågorna jag har fått redan är: måste man ha företag? Nej, du kan fakturera genom frilansfinans. Måste man vara 18 år? Nej, man måste inte vara 18 år för att tjäna pengar i Sverige. Behöver man bosatt i Sverige? Ja, det behöver man nog vara, för att vi kommer använda lite olika verktyg för att se er engagement rate. Alltså det är antalet följare i kontra antalet likes och kommentarer och exponeringar. Det betyder att har du 50 000 följare men inga gillningar eller kommentarer eller någonting, då är engagemanget kring din Instagram eller din Snapchat eller någonting ganska låg. Man vill ha högt engagemang, det betyder att det interageras mycket och så vidare. Nu går vi igenom formuläret. Då tar vi och går in på länken. Och antingen så tittar ni på det här först eller så hänger ni med er telefon på länken samtidigt som ni kollar på dator eller padda eller någonting. I alla fall, välkommen till KPHs influencernätverk. Om du vill använda ditt sociala inflytande för att tjäna pengar så har du kommit helt rätt. Låt oss se vad som krävs. Det här är super basic information, så nu kör vi. Vad heter du? Jag heter Adam Myllylä. Jag kommer fylla i min bonuskanal här. Läs igenom lite tips och tricks här. Och sen så ska vi svara på lite korta frågor. Vad handlar ditt innehåll om? Ja, nu kommer jag att göra för bonuskanalen här. Och den innehåller ju inte fordon. Jag skulle säga att den innehåller kanske kameror och teknik, lite företagande. Vad kan det vara? Mode? Nej. Jag skriver film. Film och media. Det tycker jag är vettigt. Andel av ditt innehåll handlar om detta ämne. jag tar nästan bara. Och jag använder YouTube. Och nu när ni klickar i det här, då kommer den ju gå vidare automatiskt. Har ni flera grejer så kan vi komplettera det i ett mail. Så ta den ni har mest följare på. YouTube tar vi där då. Jag har 5 till 15 000 följare, för jag ligger på 11 000. Och sen ska man länka. Där har vi den. Dela länk. Så. Och vart kan man nå mig? Man kan nå mig på kulpajul@hotmail.com. Klart! Då hamnar ni i vårt lilla Excel-nätverk. Vår lilla fil där. Och då ska vi börja dela in er i olika slags team. Så att det kommer vara en uppbyggnadsfas nu. Jag kommer inte kontakta dig om 2 dagar eller om 3 dagar, utan det kommer ta lite tid att bygga upp det här. Men så fort vi har fått igång det här och rullar det här så kommer jag kontakta varenda en som ansöker här. Även om ni blir avslagna eller om ni blir antagna eller om ni hamnar i ett visst team eller om ni hamnar i ett annat team. Eller om jag vill att ni ska göra ett grej tillsammans med mig eller vad det än kan innebära, så kommer jag kontakta er. Så tack för er tid. Nu kör vi. Låt oss tjäna lite pengar, va? Hold it.